tvåmålsskytten Alex Marco Artmolin gör sig redo att kicka igång den andra halvleken där spelet igång. Inga byten i Bollnäs. Ja, jag måste notera att det ser ut som det är samma gäng i Vigbyholm också som avslutade. Förvånar mig lite att inte man har gjort några byten i Bollnäs, men det kan ju hända att tränar du och Nilsson Hansson vill ge det här gänget en chans. Frågan är också nu att se vad väljer Vigbyholm att göra nu efter att ha varit inne och pratat ihop sig under pausen här. Kommer man ta det lugnt och bevaka den ledning, det grepp man har? Ja. Borg långa bollen upp mot Ibrahim Hussein. Först på den näran har Simon Andersson emot sig. Ibrahim Hussein. För hjälp av Borg håller i. Släpp tillbaka på storebror Hamode. Kan han skjuta därifrån? Det kan han. Gör inte det. Istället en felpassning. Sällsyn sådan från honom. Ja, riktigt dålig passning som öppnar upp för kontring igen här för Vigbyholm. Full fart framåt, får en liten knuff i ryggen och sen så får han träff av bara farten där på Anton Kring. Ja. Det var någonting medvetet. Jag tror inte det var någonting medvetet, det var mest att det gick väldigt fort där. Fick en liten knuff i ryggen av Lind som är på vägen fram också. Markart Molin. Dålig rörelse när då Kring vill sätta upp den här på någon. Det var Balsing som var intresserad av att få en passning. Skulle ju vara förvånande här att se om Vigbyholm verkligen fortsätter med den här rejält höga press man hade under den stort sett hela första halvlek. Torgersson. Hussein. Borg. Fint in här mot Ibrahim Hussein. Får tillbaka bollen ute där. Borg. Har Diravi emot sig. Hussein snabbt uppe på benen igen. Så omkull lika fort efter det. Bollen undan av Vigbyholm upp mot Marco Artmolin. Tappar man boll centralt till Bollnäs igen. Marco Artmolin. Östlund får inte tag i den. Kom igen nu Helbo, skriker med publiken. Det är ju förvisso förvirrande för de som följer Helbo och ser lite gamla Bollnäs-spel. Det är ju Bollnäs andra lag, Helbo IF, så att någon... Andersson var ju bra i första halvlek, Petter nummer 12, gamle huffspelaren. Kom in sent i säsongen och tillbringa några månader i Mexiko. Men ser ju ut att vara i prima skick. Gode Andersson. Östlund får med sig inkastet. En fin boll, ja, på det djupet. Är ju en... Inte stoker än eller? Ja, det är en väldigt fin aktion av Ibrahim Hussein det där. En väldigt bra boll, det är precis på nätten att den når fram också på djupet till Jakob Ahmed. Lite fina offensiva intentioner så här i början av Bollnäs, men det måste ju också resultera i någonting. Östlund. Lättdragen i tröjan av Borg, kommer runt utan problem. Samuel Östlund. Inspelet mot
Markart Molin. Bra jobbat av Anton Kring där defensivt. Svår situation. Nu spelar man med små marginaler igen i Bollnäs. Plöjer ut Mohamed Dirav över sidlinjen och ska väl vara fri spark blåst där väl också. Petter Andersson gör sig redo då för att liten luring där från Petter Andersson mot Dirav. Vi hade kunnat bli fint det där. Där utav Ibrahim Hussein. Lund långt ut och möter. Tror Peter, är det klassiska där att man går in med stabil ledning, tappar lite några procent och nu är det Bollnäs som får tvingad av situationen och har spottat upp sig en del, både i spel och intensitet. Nu kommer Bollnäs fram mot Lindberg. Kan han få till det? Får inte till avslut den här gången heller. Det är andra jätteläget som Kristoffer Lindberg bränner. Ja, det är ju det. Spelare av Lindbergs kaliber ska ju vara minst ett mål på de två lägena. Jakob Ahmed görs ner utav Marcus Aggebo Karlsson och då har vi första riktigt fina frisparken för Bollnäs i matchen. Sånt här läge har man inte haft tidigare. Och även matchens andra gula kort och även där åker Vigby Holm spelare på. Ja, det var ju onekligen ett superläge för Bollnäs och Mumma. Det hade varit då för hemmalaget att få dit en reducering så tidigt i andra halvlek. Ibrahim Hussein har ju bra lödefoten från om skott eller inläggsförsök härifrån. Skottförsök eller inlägg, så ska man säga. Man kan inte säga inläggsförsök för det. För Hussein att prova skott han gör också. Oj. Där är ju en riktig pärla han får på Ibrahim Hussein och vi har reducerat 2-3. Ja, det var väl exakt vad fotbollsdoktorn ordinerade för hemmalaget Bollnäs där. Vilken skön träff han får där. Lurigt också lägger den liksom. Jag tror inte att målvakten räknade med att skottet skulle komma där. Det är en riktigt fin smäll han får på där. Härlig träff. Bollnäs-spelaren och då är det ju helt plötsligt match igen i allra högsta grad. Ja, det var en klocka. Och det var precis exakt vad som behövdes här för Bollnäs del. Andersson. Bollen ner till Östlund då. Får nog han hålla i här Lindsmyr om inte så stark. Det han är så stark och styr. Direkt efter Bollnäs reducering. Superläge här för Vigby Holm att öka på till 4-2. Ja, det är oerhört starkt i box. Vilken boxspelare där. Samuel. Och vilken fin aktion av Alsing. Väldigt viktig räddning att han kommer ut som han gör där. Revanschera sig. Hörnan då långt slagen mot bort i ena straffområdet. Nyhörna via Elias Borgs huvud. Ja, men vilket drama vi får. Det var ju i många aspekter väldigt bra detta. Det...
lång hörna. Agebo Karlsson nickar undan på linjen där en gången utav Jens Olsson. Vi har ny hörna. Ja. Vilda protester. Ja, den frisparken tror jag storebror också är nöjd med, var han nu sitter, om han är nere i Jönköping eller vart det är. Dido Hussein, den förre supertalangen som ju startade säsongen med Bollnäs, gjorde 10 mål på sina matcher. Den är bra. Boxas undan av Alsing och sen texten till en ny hörna. Fjärde i rad nu då. De radar upp de här, Vigbyholm. Petter Andersson ut för att slå från högerkanten. Bort igen Staffanod igen. Agibo Karlsson är där men får ingen träff med den. Andersson in igen då, kommer till skott utifrån. Inget drag i den vänsterdojan den gången. Hade ju ett rykande läge i tidigt i första halvlek när han provade utifrån kanten direkt i, efter en hörna där också. Liksom inte Bollnäs fått någon chans att iscensätta någon energikick efter sitt reduceringsmål här. Det har varit tvärtom några minuter. Se om det kommer någon fördröjd effekt på den energikicken möjligtvis. Spelar man smått där nere. Kyligt där utav Lund. Hussein. Vi har frispark, Bollnäs. Halvläget jämför Lindberg, snyggt gjort utav Lund. Ja, känslan är att man har dragit sig tillbaka lite grann. Är inte lika aggressiv och heta Vigbyholm. Och det ger ju också Bollnäs möjligheten att komma in i matchen på ett helt annat sätt och spela. Samtidigt utan stress på slag. Samtidigt som Bollnäs också verkar vara bestämt sig för att kliva på lite hårdare. Ah, det är ett intressant läge men blir ingen riktigt bra träff där för Elias Borg. Känsla av att om det finns någon spelare här som känner att han har något kvar och leverera så är det definitivt Kristoffer Lindberg som ju har haft två superlägen. Och återigen, det är frisparken, det är straffen och det är hans två frilägen. Det är det enda bollen som skapar den här matchen. Ja. Då har vi spelat snart en timme här på Solrosen. Byter på gång i Bollnäs då. Dildar Settin är på väg in. Är man på väg att sätta fast sig själva Bollnäs här nu då, men spelar lite för mycket. Som du var inne på lite grann i paus här Peter, att kanske inte ska härma modern toppfotboll i alla lägen utan kanske prova sjunga långt ibland. Ja, jo. Kliver man upp i Lund, fortsätter spela kallt. Fin boll upp till Hjalmar Torgersson och får med sig också frisparken. Ett förväntat rakt byte här. Byte på gång här, Jakob Aschmer ut in med unge 17-åringen Dildar Settin. Nu blir det fart. Törs man nästan lova. Det som också pratade lite grann om en paus att peta in en sån kille som liksom inte riktigt vet vad nerver är, som har varit för kort tid för att känna att det här är annat än roligt. Ja, men så är det ju. Jag tror
Oj, oj, oj. Och där är det. Det där var panik igen. Missförstånd i bollens försvaret. Ja. Det där var ett riktigt superläge på gång det. Hade han fått ner bollen där, bara fått grepp om den så. Där såg det ut som att. Bollen upp mot Zetin just. Inlägget kommer också mot Lindberg. Ja. Bra kvon av Zetin direkt där. Visar sin snabbhet. Och snygg dämpning, såg det den. Boys. Mm. Limma foten på. Och inte lika snyggt nästa då istället. Aj. Noterar också Krings uppspel centralt in här nu mot Hussein. Han tog också ett ljumsken, så det kan vara att det är någonting på gång där då, att brista. Ja, han tecknar också att han vill ha bytesmöjligheter utifrån att. Frispark för Vigbyholm då i bra läge. Martin Andersson redo. Där har vi några byte på gång här. Och det måste kännas så tråkigt att det brister när man slår en vanlig enkel passning. En ljumske eller framsida, då är det nog Viktor Roos som ska in och spela. Paus då medan man synes plåstrar om kring då framsida lår eller någonting som man tog så åt ljumsken. Jag tror att någon har blivit rakt byte där också med Roos in som mittback. Man vet om man även haft använt Linsmy som mittback. Ja, det har hänt någon match. Skulle kunna vara ett alternativ att man petar ner honom dit och så in med Roos högre upp i banan. Ja, det ser ju inte alls särskilt bra ut för Anton Kring, och det är inte bra för Bollnäs att tappa. Sin stabile mittback och lagkapten. Petter Andersson, showman i Huff, verkar hållit i det glada humöret även här i Vigbyholm. Gamla lagkamraterna Viktor Roos och Petter Andersson tuggar lite grann. Den får det snabbare. Spelar ju tillsammans i Huff tidigare för ett antal år sedan. Petter Andersson har smyger fram några meter här under allt som har pågått. Passa på att tjuva lite grann. Han har tjuva fortfarande ett par meter skulle jag tro. Alla gånger. Han är en liten, han är en filur. Hudik-sonen. Den där frisparken är inte dum. Nu lyckas man både rädda den här rundan, en ny hörna. Ja, det var bra gjort av Elias Borg. Seden Dahl Eriksson. Här är Ringström, Kalle Ringström, som ska ta den här långa
inkastet nu fyller man på i straffområdet Vigbyholm. Hyggligt långt i varje fall undan av Linsmyr till Dildar Zetin. Och så blir det lite för kladdigt. Andersson. Starkt att få in det där inlägget. Ja, jobbig period för Bollnäs här igen när Vigbyholm låser fast spelet runt boxen, i boxen och in och ut ur box. Diravi, och så är det lite tveksamt där. Alsing får ändå bollen i kontroll. Sätter upp den snabbt här mot Dildar Zetin. Torgersson först på den. Torgersson. Bereket. Hussein. Stepper vidare mot Bereket som fortsätter sin aktion, långa löpning. Blir lite fjuttigt i nästa läge. Torgersson bara undan upp mot Östlund. Östlund. Bra fart och Alex Markvart Molin. Alltid på språng, alltid spelbar. Sätter in den här mot Andersson. Får tillbaka bollen. Två mot skytten. Skott via täckande Linsmyr. Andersson. Lyckas skaffa en till hörna. Petter Andersson fortsätter att spela riktigt, riktigt bra den här matchen. Ja, en framstående aktör i det här första kvaldramat. Och nu är det jobbigt igen för Bollnäs. Det går på lösa boliner och det är precis på gränsen till att man klarar av. Hänger liksom ett mål i luften här. Gäller att reda ut det här för hemmalaget nu. Där är bollen ute till slut, inkast Bollnäs. Linsmyr. Hussein. Hussein in i offensiv straffområde, tappar bollen. Ros. Bereket byter kant fint, Bollnäs med lite bättre intentioner igen i spelet när man får kliva upp på offensiv planhalva. Hussein, bollen mot Zetin. Ja, bra tänkt. Virka in den där med en utsida. Men ni ser farten hos inbytte 27an i Bollnäs. Inte bara hänga på där. Nej. Han är en... Många fina kvaliteter i Lilla Zetin. Ung 17-åring som kommer... Bara i början av sin karriär och han har så mycket med sig. Inte bara snabbheten utan spelförståelse, teknik och målsinne dessutom.
rad utan Westman. Hussein har med sig sätten på kanten. Han dildar på en väldigt stor yta här på kanten. Såg han inte riktigt det. Han dildar sätten besviken. Tror det kan vara en fördel för Bollnäs nu att man det första man gör är att kika lite grann vilka ytor har Dildar Zetin skapat sig. Ros. Zetin driver in. Lite flax ändå bollen fram till Ibrahim Hussein. Är ju duktig att täcka boll och hålla i. Jonathan Bereket, skott kommer och fin räddning utav Lund. Och Dilda Zetin hinner faktiskt dit också. Nu. Borg. Spelar man sig ut ur straffområdet igen. Ja. Hussein. Lindberg. Abraham. Och där kommer läget och där kommer målet och det är Ibrahim Hussein som utjämnar. Vi har 3-3 på Solrosen. Ja, vad ska man säga? Det var en av de bästa korta sekvenserna Bollnäs har haft i den här matchen. Jag vill särskilt lägga cred här till Dildar Hussein som alltså hinner i kappen boll som är på väg att rinna bort. Och håller liv i anfallet. 73 minuten. Det är kvitterat och det såg vi faktiskt inte komma efter första 45 minuterna. Nej. Ingenting talade egentligen för att det här skulle hända. Ja, det är... Väldigt starkt gjort av Bollnäs faktiskt det här. Byten på gång i Vigbyholm. Mohamed Dravi har gjort sitt in med nummer 21 Gulad Hassan och ut med Petter Andersson istället med nummer 18 Gustav Kasselgren. Måste ju ge cred här såklart till individuell kvalitet hos en sån som Ibra Hussein som har kanske börjat säsongen lite halvsvajigt men som har vuxit under loppet till en oerhört viktig och bärande spelare. Och det är klart, man kan ju inte nog understryka hur viktigt det där frisparksmålet han sätter. Nu kommer Vigbyholm, Gulad Hassan nyss inbytte snett inåt bakåt. Skott kommer Kasselgren, andra inhopparen och det är en fin räddning utav Valsing. Ny hörna för Vigbyholm. Ja, det var inte bara en fin räddning, det var en storartad fin räddning av Anders Alsing. Som också har klivit fram här. Misslyckad hörna den gången från Vigbyholm. Ja, ganska öppen historia det här nu. Och om inte annat så börjar det för en betydligt mer intressantare retur nere i Täby kommande helg. Onekligen har du rätt i det, Leo. Där kommer ju vi att vara på plats. För att sända till alla er intresserade av hur det ska gå om vi ska få ett lag i division 2 här i södra Hälsingland också. Och kvitteringen den kommer till stor del, jag vill säga det. Det är ett jättebra byte här. Dildar Zetin har kommit in och på en kvart 20 minuter bidragit med sin fart och frenesi och frejdighet. Om man backar bandet lite grann här, Vigbyholm alltså framme vid sin största framgång som fotbollsklubb så här långt. Har aldrig varit så här pass högt upp som i ett kval till Division 2. Bollnäs och Djur, Division 2 Södra Norrland 2018, har ju, är inne på sin fjärde säsong i Division 3. Har stegrat sig år för år faktiskt.
Ja, det här är ju en väldigt fin säsong av Bollnäs. Ska jag komma ihåg att de var på väg mot någonting riktigt bra även förra säsongen. Men då imploderade, luften gick fullständigt ur under senare delen av hösten efter en brutal förlust hemma mot Forsbacka. Jag vill minnas att det var 0-7 eller var det 1-7 eller något sånt. Och det var ju... Ja, det var en krasch som det blev lekade. Ingen ordning alls på någonting efter det. Ändå slutade laget på tredje plats då, så att det var ju formellt sett inte en jättedålig säsong. Men utifrån löftet som vårsäsongen gav så var det dåligt. Nu har man hållit hela vägen och är framme i det här läget. Och nu, det skulle inte förvåna mig om det till och med finns ett seriemål att hämta här. Det mesta positiva energin har ju definitivt åkt över till hemmalaget. Mm. Jag spår med ny fin frisparksläge här för Bollnäs. Sämre slagen frispark dock. Jonathan Beriket på väg att få in den. Hussein. Bollen till. Så när till Jonathan Beriket som har fortsatt spela. Inspirerat och moget hela andra halvlek också. Var ju är en spelare som verkligen har växt den här säsongen. Ja, det får man verkligen säga. Han var ju inte någon startspelare under våren. När han spelade var oftast i en mer offensiv position. Här har tränarduon Hansson Nilsson klurat och hittat väldigt bra position för honom. Ny frispark för Vigby Holm då. En annan Andersson fram. Petter Andersson har slagit alla hittills i matchen. Blev utbytt. Nu är det högerbacken Simon Andersson som ska motta in bollar i offensivt straffområde för gästerna. Och mitt i alltihop, även om man nu kan konstatera att Bollnäs med två mål i halvleken har kommit igen och bör ha en väldigt positiv känsla, så känns ju Vigby Holm fortsatt som ett väldigt farligt lag i de här lägena till exempel. Där kommer en hårt slagen in mot straffområdet. Alsing boxar undan ut till Ibrahim Hussein. Inte tar sig förbi inbyte Kasselgren. Ytterligare en bra aktion av målvakt Anders Alsing som ju har klivit fram i den här halvleken. Han shapear upp sitt spel här efter paus. Något kan man säga. Väldigt, väldigt bra. Gjort ett par avgörande räddningar. Lika viktiga. Lika avgörande som något ingripande var där i första. Ja. Hade kunnat bli åt fel håll. Precis. Men alltså det han gör alltså. Målvakterna får ofta tycker jag lite kredit för deras bidrag i den här typen av matcher. För nu kommer ju mycket att handla om Ibrahim Hussein. Om vi säger att det här står sig nu så är det ju Ibra som har gjort två mål och liksom räddat spänningen och nerven i det här dramat. Men Anders Alsing har ju gjort precis lika mycket egentligen genom att avvärja två potentiella mål. Framförallt det här friläget han kommer ut perfekt på. Det var inget lätt läge. Känns det som Bollnäs har ett reservkapital i Kristoffer Lindberg som fortsätter att inte göra mål mot topplag. Vi ser om han kan bryta den förbannelsen kanske. Hussein får in bollen tillbaka till Borg. Skottförsök från Jonathan Beriket långt upp, ut ur arenan. In i matchminut 80 nu. Kanske inte var något fel att testa skott där egentligen, men man kan ju kanske ifrågasätta valet av teknik. Abel Averham. Fin klack där. Kassigen håller bollen i spel. Nu kommer det tufft. Östlund igen. Oskar Lindsmyr är resolut i det defensiva arbetet för hemmalaget. Lindberg får inte tag i bollen.
i första läge. Sätt in. Starkt av Oskar Lindsmyr i det läget. Han är egentligen överspelad, men han orkar och han kan ta sig tillbaks. Gullar Hassan. Ja, han går rakt fram bara. Det var lite svårare än så. Håller bollen i spel väldigt fint där, och så fastnar han på Hamoud Hussein. Får man ingen frispark med sig. Sätt in då åt andra hållet för Bollnäs. Slår en väldigt svår, ja, boll där. Det kan funka. Lite för mycket lir där. Då svänger det fort. Bara en sån liten tafflig grej. Här kommer Östlund. Skott tätt över. Men man kan inte låta bli imponeras av en sån som Oskar Lindsmyr, som alltså spenderar tiden bland i trean, för mesta i fyran, Medspyn, Slitvarg, och har liksom kommit till den här nivån i sin fotbollsspelande som man är på just nu. Den såg man inte komma riktigt. Nej, man kunde hoppas att det skulle bli så, men han har motsvarat och överträffat förväntningarna. Kommit in i det här sammanhanget i Bollnäs och hittat sin roll perfekt och gjort sitt jobb perfekt. Det är enastående. En riktig pluslirare den här säsongen, verkligen. Och framförallt 30 plus lirare också. Ja. Mycket rutin, och även om inte varit på den här nivån tidigare, så har han ändå varit med och spelat och kan lugna ner det, vet vad som krävs. Han har ju den liksom hållningen som person och som spelare, att han förivrar sig inte, utan han är klok. En tjurig form av pondus har han. Ja, liksom. Verkligen. Det är ingen spelare som flinar åt motståndaren i onödan. Nej. Nu är det allvar. Nu är det också frispark, Bollnäs, Elias Borg har ju igen. Gjort några avgörande mål också faktiskt, Oskar Lindsmyr, under säsong. Borg lågt slagen, höra skarvas vidare utav Olsson. Inget dåligt försök där utav Bollnäs. Lund. Nej. Frågan hur det hade slutat om han hade fått bara lite mer touch på bollen. Nu blev det så att målvakten kunde läsa banan ändå ganska väl. Hade han fått lite mer touch kunde det ha blivit mycket, mycket besvärligare. Jag tar och kollar på det där läget igen. Det är inte långt borta. Vigbyholm vilar lite med boll, tar det lugnt. Det är ju... Det är klart, det känns säkert lite kymigt för Vigbyholm att ha 3-1 efter en strålande första halvlek. Och å andra sidan, totalt sett och i ett bredare perspektiv, så är ju inte 3-3 borta mot Bollnäs i ett första kval något dåligt resultat. Nej, men det är väl på förhand taget helt okej. Ja, de skulle säkert ha köpt det. Kommer han igen. Bra skott Alsing. Av Östlund. Fin räddning igen utav Anders Alsing. Ja, han är andra halvleks man of the match tillsammans med Ibrahim Hussein, skulle jag vilja påstå. Och jag tror jag vill ge en kronprinsdekal där till Dilda Settin för hans första kvart sedan han kom in och satt i en ny växel i hemmalaget. Boll upp mot just Settin. Se om han kan komma runt där nere. Håller undan för Gulad Hassan. Borg understöd.
Hussein säkert sugen på att skjuta. Nu skriker och gungarna bredvid här. Skott kommer också. Ja, det är inget dåligt försök. Nej. Gullet Hassan. Östlund kommer löpande perfekt som så många gånger förr. Och vi har nyhörna för Vigbyholm. Byten på gång nu då i Vigbyholm. Gabriel Furtado Herrera på väg in för Vigbyholm. Hörnan långt slagen passerar samtliga. Ringström, ny boll in mot straffområde i famnen på Anders Alsing. Lindberg har Agibo Karlsson emot sig. Stoffer Lindberg kommer inte till någonting. Ingen som hinner upp och ge honom understöd. Ström snett in bakåt till Östlund. Bollen och det är en ny jätteräddning utav Alsing. Oj, oj. Ja, vi får ändra på det här nu. Men av det halvlek, det är Anders Alsing. Ja, vi snackar alltså 4-5. Det skulle nog kunna tänka mig att det här är den bästa halvlek han har gjort under sin tid i Bollnäs. Sent byte här i Vigbyholm. Gabriel Fultado Herrera nummer 13 in ut med Alexander eller vad säger jag, ska kolla. Johan Sedendal Eriksson nummer 14. Andersson Simon. Hussein. Torgersson gör det där fint. Pendeln har svängt över till gästerna här på slutminuterna. Minuterna. Markart Molin fortsatt otröttig där uppe. Gulad Hassan också varit en energikick för gästerna när han kom in. Nummer 21. Boll ut mot Ringström. Alsing. Då är vi inne i matchminut nummer 90. Jag kan tänka mig att det är rätt mycket tillägg. Det har ju varit några spelavbrott. Jag kan tänka mig 4. Ja, kanske 5 minuter. Ja, jag tyckte att domare Modig här på en fråga visade upp just 4 fingrar. Hussein och så springer man i vägen för varandra. Hussein. Amode Hussein. Oh, han försöker mellan benen men det gick inte det. Nu kommer Gullet Hassan igen. Och får och ska ha frispark där. Kristoffer Lindberg drar på sig ett gult kort. Ganska klantigt i det här läget. Det var det ju på mitt plan. Inte riktigt varit Kristoffer Lindbergs match det här. Flyttar man upp allt man har. Andersson. Och
så är det ett rufft blåst på Bollnäs försvarare. Frispark hemmalaget. Och det är, jag hoppas ni ser i varje fall någorlunda match, för nu är det en elak sol som ligger precis i blickfånget. Så för er egen skull borde ni hoppas att Bollnäs flyttar upp spel ordentligt nu så ni slipper det här. Hussein. Kasselgren. Markart Morin. Bereket gör det där fint. Hussein. Kliver ganska rutinerat in i den där situationen skulle jag säga. Jag tror han läste den precis, visste exakt vad som skulle hända och tyckte att det var, han kunde ta den där. Han tog en för laget. Och insåg, visste i det läget att domaren skulle inte kunna göra något annat än att blåsa en frispark. Matchminut 92 då. Spelet igång igen, Hussein. Jag tycker det är alldeles korrekt av Hammoudi. Han anmodar att vi tar det här som en seriöst frisparksläge. Inte något som man hanterar snabbt, utan här flyttar vi upp, flyttar fram. Borg med bollen rakt i famnen, ska jag tro, på Lund som attackeras ganska hårt där. Snabbt vaket utav Vigbeholm och vakten får ut den till Östlund. Undan utav Olsson. Westman. Spännande slutminuter här nu på Solrosen. 3-3, eller blir det något mer mål att ta med sig till returen nästa helg i Täby? En minut. Lite drygt kvar att spela. Linsmö får bollen mot Setin. Så Gullad Hassan gör det där fint. Där blåser Håkan Modig, domaren, av. Vi har 3-3. Och känslan är väl att det är Bollnäs som ändå lämnar